jag hämtar den. Vad kul, vad spännande. Och då ses vi. Jag ska bara hämta ett paket som Bild och Form har lämnat här utanför dörren. En sekund bara. Den verkar ha... Det är låst. Jag ska nog ringa på vaktmästaren. Ah, vad tokigt du. Den är faktiskt död. Ingen laddare har jag. Det är lite kallt här inne. Lite frusen. Varje minut känns som en dag just nu. Det här kommer ordna sig. Det här kommer lösa sig. Vad så? Jag har åtminstone massor med mat. Massor med mat. Va? Så du? Det här är mitt. Tyst! Vägled oss, och du tomtarnas fader. Vi har med oss ett offer. Jag lägger det vid dina fötter. Hästen har gallrat ihop sig med tomten nu. Och det är fullt krig. Det stod ett paket mot dörren. Du öppnade dörren. Och jag trodde jag aldrig skulle komma ut. Nej, jag såg dig gå in här för bara 5 minuter sedan. 5 minuter?